Ja, men du är redan redo alltså. Jag är redan redo, jag har suttit här i 4 timmar och suttit här och väntat. Ja, det var, ja, jag är så jävla uttaggad. Du tycker det här ämnet vi ska prata om idag är spännande? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är ett bra ämne. Ja. Vi kommer in på det lite senare. Du tar upp det där. Jag ser att du har ingen skal så att du får... Ja, men det har jag aldrig haft. Nej, men... Ja. Jag lever på gränsen. Yes. Yes, man måste ju vara lite vågad. Så är det ju, så är det. Kan inte gå ut med säkerhetsbältet på hela tiden. Nej, absolut inte. Vad skulle du komma någonstans innan jag tappar telefonen? Jag är ingenstans. Jag vet inte om vi ska läcka det direkt eller om vi ska... Nej, vi kan hålla lite på det. Jag vill bara veta det till Johan. Fan mår jag alltså. Fan mår jag? Alltså, om jag ska vara helt ärlig, rent fysiskt så mår jag ju alltså riktigt jävla dåligt. Och det är ju för att mitt lag, BK Gömmaren, arrangerade en vänskapscup för 5 olika lag, oss inkluderat då. Så det var ju 5 lag som spelade, alla mötte alla. Och de med mest poäng i slutet vann cupen. Det var en pokal och sådär. Kanske kan lägga in någon liten bild här på firandet. Vi vann cupen på 10 poäng. 2 kassar av El Maestro här. Näst sista matchen, 4-0 vinst mot BK Huvudstad. Oj, bra namn alltså. Ja, väldigt. Huvudstad också. FV på huvud. Vilket gör det... Okej, ja. Det är originellt, får man säga. Sen hade vi Sörskogen. Sörskogens B-lag. Gröndal. Gröndal också. Och Tofan Skärholmen. Oh, jävlar alltså. Riktigt stora namn som vi hade med i den här turneringen. Avgjordes sista matchen på att Johan Berghult, kingen, drar en klassisk Cristiano Ronaldo, drar in från vänster och borrar, alltså när vi snackar borrar, han borrar upp det där bortre. Det är liksom en riktig jävla dykande curl, det är en duktig spelare, han är bra på riktigt liksom. Så det var fint att säga, skrek man på bänken där, satt i sidan, var helt slut. Ja. Det har ju satt sina spår idag kan vi säga, jag mår inte så bra i kroppen. Nej, men humöret då? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det kan inte vara att det är bra. Allsvenskan är igång. Gulliksen gör mål. Bergvall gör mål. Allt ser ljust ut. Ja. I stort sett förutom Schiller då. Men annars är jag mår jättebra. Ja. Själv då? Jag är besviken, Johan. Det är du. På mitt kära Sverige. Vi är inne i 2 april. Jag vaknar upp. Och det snöar. Vet du vad? Jag har inte ens tänkt i den aspekten. Och jag har ändå varit utomhus idag. Många timmar senare. Många timmar senare. Snö fortfarande. Det vet ju alla som kollar på den här podden vilket väder det var på tisdagen. Ja, det är helt sjukt alltså. Jag blir ledsen. Och nu har det snöat så pass mycket att det stannar också. Det snöade ju för typ en två veckor sedan. Men då var det så här, då liksom försvann det ju. Men så skönt igår, man får premiär på AIK. Ja. Man går där. Skön sol, bra vår, alltså ingen snö överhuvudtaget. Och vad fan är det här? Nej, det är så. Det är ju skönt att inte några matcher idag, för det hade inte... Ja, hade det varit så här igår hade man blivit ledsen. Minst sagt. Men nu är jag bara besviken. Jag är trött på det här. Det är inte bara lite snö här. Titta nu. Titta ut. Titta hur mycket det blåser. Och det är inte bara ett håll det blåser. Fan, det är ju blåsigt alla möjliga håll. Det är en jävla tornado här i innergården. Ja, det blir ju jobbigare när det är mellan 2 hus. Så är det ju. Stötsar ju har sig. Men det var inget kul att gå utanför här, min lägenhet. Nej, fy fan. Alltså man blåser nästan iväg. Jag hade en påse kebabrulle, en påse med kebabrulle i hade jag. Jag hade inte en full påse med kebabrulle. Den höll ju alltså på allvar på att blåsa iväg. För att det blåste så mycket. Den var liksom, jag höll ju så, den var här uppe var den. För att det är inte, jag kryddar inte ens. Nej, men det är så. Fan, det är jag så. Man fick ju fan sår i ansiktet. Ja, det gör ont. Stack till. Ja. Det är helt sjukt faktiskt. Det är tur att man inte har plåster i ansiktet idag. Ja. Med tanke på hur ont det faktiskt gjorde. Mm. Men Mio. Men Johan. Vad fan är det björnarna har nallat till sig här framme? Jag vet faktiskt inte om de sitter och nallar på sig. Nej, de har hittat något. Jag tror inte de är väl under 15 också. Jag tror inte de får hålla på med sånt där. Nej, hörni grabbar, ni får ni softa lite. Vi kan ju spana in lite grann vad det här är för någonting. Ja, undrar vad det kan vara för på ett. Smack står det på den. Smack Energy. Oj, fint. Är ni lite... Åh, här. Nu ska vi se. SSN. Just det. Men vilka är det, Johan? Vilka är det nu då? Ja, vi kan ju gå in lite på det. Att det är ett företag. Svensk Sport Nutrition. Som hörde av sig till oss. Och ska nylansera då den här funktions/energidrycken. Och tänkte helt enkelt att det vore kul om ni satt och sörjade fotboll och drack den här. Och då känner vi att, det borde det. Och vi snackade om det tidigare, Johan. Ja. Att vi sitter här 2 jävla dårar egentligen. Ja. Och det är inte bara att folk får titta på oss. Nej.
Utan folk vill sponsra också. Ja, det är märkligt kan du tycka. Det är faktiskt helt galet. Det är helt galet, verkligen. Och nu finns det ju, det är ju skönt för en gångs skull att vi faktiskt kan sitta och dricka samma sak. Så slipper vi sitta i två olika läger. För vi har, det har funnits två läger. Ja, det har funnits. Ja, det har varit lite, det har brunnit lite. Ja. Inombords för mig i alla fall, att du sitter och dricker den här konstiga. Det är nästan ett slag jag vill att leverera till dig faktiskt. Ja, det, så är det ju. Men nu är inte de på bordet längre. Nej, de finns inte längre. De finns inte. Nej, så nu ska vi sitta som vänner och dricka samma sak. Ja. Och, så då tänker jag, nej förlåt. Vi fick de här förra veckan. Det fick vi. Och vi har inte suttit och nallat på dem. Nej. Utan vi har sparat i podden här. Det har vi gjort. Det blir first reaction på smakupplevelsen här. Ja. Vi är ju som vi var inne på innan, när vi började spela in här. Vi har ju otroliga smaklökar. Verkligen, det är ju som jag var inne på. Vi är precis som Mischa Billing, fast män. Och för er som inte vet det, det är hon tjejen i Sveriges mästerkocksjury idag. Duktig på vinsmaker och sådär. Precis, så jag känner att det här är inte allt för långt ifrån vin. Nej, det är ändå en dryck. Det är flytande. Flytande och har smak. Ja. Så att jag känner att vi knäpper väl upp det här. Vi glömde att säga, vad tror vi på förhand? Ice Blue heter det. Ice Blue. Är det att den ska vara i is och att den smakar blått? Alltså är det så enkelt? Eller är det något, någon sköning smak? Ja, alltså är man 5 år gammal så kan vi tro att det är så. Ja. Så enkelt. Vilket jag också är, så att vi får väl mentalt ja, precis. Annars så tror jag väl på, om jag ska gissa, tror jag att det är något åt Fizzy Bubblys hållet, de här rosa blå flaskorna. Det är väl det jag tror. Men jag vill gärna bli överraskad, så att jag blir inte besviken om det inte smakar. Nej, jag tänker ju blått, då är det blåbär. Så det är inte omöjligt heller. Jag tror en liten blåbärssmak här. Ska vi öppna den här grejen. Ja. Vi börjar med lite doft. Dofttestet. Ja, det luktar lovande på riktigt ju. Luktar lite... Fascinerande den här. Det luktar lite Powerade-hållet nästan. Faktiskt. Ja, men nu kör vi. Skål. Måste vi skåla här alltså. Ja, det måste vi göra. Otroligt. Otroligt. Skål på er. Skål på alla här hemma. Och vänta. Jag känner igen den här. Vänta. Jävlar, det smakar som en godis jag gillar. Ja, det gör det. Det smakar som en godis. Som du gillar också kanske? Ja. Men jag kan inte sätta fingret på det. Något som jag vill vara väldigt tydlig med direkt är att när man tittar på framsidan här så står det sugar free. Det är bra. Zero sugar. Det är något som jag brukar vara ganska svårt för. När det smakar för mycket sötningsmedel. Ja. Jag tycker inte den här smakade sötningsmedel. Nej. Alls. 140 mg koffein också. Men det har jag haft i blodet förut, ska jag säga. Det är jag bara tacksam över, kan jag säga. Ja. Det är... Jag vakna till lite här. Nej, men den här var... Jag kan inte säga att ord på smaken riktigt. Det här är väldigt svårt. Det smakar som, det finns en lösgodis som smakar så här. Men det är väldigt svårt att sätta ord på. Men den är god, är det? Jo, tack. Gillar också att det är 440 ml. Så det är mycket i burken. Så slipper man hålla på med de här 33 centiliters. När jag hämtade paketet tror jag det var 2 flak. För det var så. Jajamän. Men nej. Nej, men det är, tack så jättemycket för det här. Det här är trevligt som fan. Det här kommer jag börja dricka. Det är mycket, mycket trevligt. Den har vi stående här. Och det känns som den har sugar i sig. Ja, det är det jag menar. Det smak, för du vet ju själv, typ Coca-Cola Zero och alla de här, va? Smakar ju väldigt tydligt efter smaken att det är lite bäskt typ. Eller inte bäskt, men det känns att det är sötningsmedel. Jag får inte den viben. Nej. Alltså den här. Och vi snackade lite tidigare om att det är roligt att ett så här fitnessföretag som det ändå är hör av sig till de här gymgurusarna som sitter där. Jag har gymmat totalt kanske 80 gånger ändå. Jag har gymmat på fullaste allvar. Ja. Tror jag har befunnit mig frivilligt på ett gym en gång i mitt liv. Sen har jag varit flera gånger eftersom att jag spelat fotboll och sådär. Vi har gjort med laget. Men jag är inte någon som gymmar i första hand. Och jag tycker det är kul när man är med vänner. Men direkt när jag ska göra själv, det går inte. Nej, det blir tråkigt. Jag måste vara med en polare, annars går det inte. Nej, jag får ju min träning när jag tränar fotboll. Det är där jag får min träning. Mer än så har jag inte orkat. Men jag får min träning när jag går hit varje tisdag. Det är annars är jag bara hemma. Otroligt starkt. Ja. Och då ska gudarna veta att du inte går hela vägen. Nej, tvärbanan i halvtimme. Jajamän. Men, fan vad trevligt det var. Mycket trevligt. Alltså nu ska man inte blanda sånt här med alkohol. Men fatta den här alltså. Alltså, jag vet inte. Man ska ju inte ännu blanda. Inga fitnesskillar här alltså. Snacka alkohol. Det är första vi associerar med. Fan vad det här är bra att grogga med, grabbar. Det är sant. Klassiska fitness-tänket. Jävligt bra grogg.
Bra groggvirke alltså. Ja, men jag tror, helt ärligt så tror jag att det är det. Ja. Sen, så återigen, vi är inne på det igen. Förespråkar absolut inte att dricka alkohol mer än nödvändigt. Framförallt inte om ni är under 18. Oh, shit. Jävla dåliga alltså. Men råkar det vara så att ni sitter och är 20 år eller äldre och inte är så mycket emot att blanda koffein och alkohol. Det är bara Red Bull vodka är ju underförstått att man gör liksom. Ja. Så tänker jag att det kan gå jättebra. Ja. Den här är nog trevlig som fan. Ja. Ja, men tillbaka till ordningen. Ja, men tack så jättemycket. Tack så jättemycket SSM för den här. Mycket trevligt. Ja, den här, fan vad... Jag måste ta en klunk innan vi går vidare. Det är nästan så att vi gör det. Ska vi kanske göra lite slide här, bara njuta lite. Mm. Mm. Efter den där smakupplevelsen, Johan, så är det alltså dags och inte gå in på huvudämnet. För det kommer vi avsluta lite med sådär fint. Det kommer vi göra. Det har ju varit premiär i helgen. Det har det varit. Där våra lag har vunnit. Ja, känns bra. Inga jätteskrällar direkt, alltså sett till alla matcher. Nej. Det är bara Mjällby, egentligen, mot Häcken. Ja, sen får vi väl säga att BP går och totalmosar Gais. Det är väl en liten skräll ändå. Framförallt ja, att jag tror fan att jag tippade att Gais skulle vinna med 2-0 i den matchen. Ja, alltså 3-1. Till Gais. Till Gais, ja. Ja. Så det var någon som kommenterade i förra, han skrev det i och för sig igår. Och sånt kan jag störa mig lite på att ni ska aldrig tippa igen. Nej. Okej, okay, men tippa själv. Ja, verkligen. Innan en omgång. Det var ju... Kom inte efter, tack. Ja. Sånt tar jag till. Bra. Jag stör på sånt. Ja, jag med. Skriv, så jag brukar alltid säga, om folk börjar håna mig min tippning generellt, eller bara när jag tippar omgångar. Mm. Skriv din, så jämför vi efter. Ja, det är bra. Den som har flest rätt, den kan snacka. Ja, alltså det är bästa argument som finns. Ja. Och, men han hade ju inte fel. Vi kan ju inte... Nej, det gick inget bra. Där kunde vi inte tippa. Jag hade inte ett enda rätt. Nej, jag skulle vilja försvara mitt... tips om Djurgården. Jag tror att jag sa att vi skulle vinna med 2-0 utan att imponera. Det har jag i alla fall sagt i någon medie någonstans. Okay, okay. Och vi vinner med 4-1 utan att imponera, men det var också med en man mer. Ja. Så att jag tycker att jag kan försvara mitt tips om Djurgården lite. Att jag tycker att där fick jag ändå till det. Halvt. Ja. Sen AIK tror jag typ att VSK skulle vinna. Ja, du sa 1-0 där, men det hade inte varit orättvist om vi säger så. Nej. Samtidigt 1-1 var jag inne på, och det ska ju bli den matchen. Det ska det bli. Det håller jag med om. Framförallt sett i första halvlek. Ja, första halvlek. Det var som det var. Men det börjar ju lördags. Det börjar ju lördags. När Malmö totalt kör över målmässigt. Sen tycker jag matchen. Det är, alltså, Norrköping har oförtjänt 3-0 baken. Ja, verkligen. Alltså stackars Norrköping. Framförallt stackars Tim Britsa. Han gör så jävla bra första halvlek. Han är duktig. Ja, han är duktig. Jag trodde inte han var så där bra. Jag tittade på hans statistik lite. Alldeles att han spelade, typ. Kollade statistiken och tänkte, vad är det här för jävla bluff? Men han var bra. Han var bra. Han hade ett jävligt fint avslut. Sen var det offside, det var klar offside också. Ja. Men det är ett riktigt bra avslut och han gör ju mål också typ. Sådär. Men Malmö visar ju varför Malmö är Malmö och att Malmö är Malmö och att de är bra. Ja. Helt, det går inte att säga mer än så. Ja, sen hade det kanske blivit en annan matchbild om offside målet då som det ändå är på Botheim. Hade blivit bortdömt. Jag tror inte det här blir 5-1. Nej, kanske inte, för det ja, det var ju mentalt jobbigt. Ja. Definitivt. Då sa vi 3-0 i paus, stod det. Ja. Ja, kanske hade stått 1-0 i paus då. Eller 2-0. Och då är det ju inte samma, för Norrköping gick ju inte in i paus och tänkte, nu vänder vi på det här grabbar. Nej. Utan då var det mer så här, nu gör vi det bästa av det här. För sen hade det stått 1-0 och då hade, tror jag, Nyman hade kommit in direkt i andra. Ja, antagligen. För nu höll man lite på det man kände och sen slängde man in den sista 20 bara för förra gången kanske. Men varför gjorde man det? Om man nu är ganska lite så här halvskadad. Ja, jag tror han var sjuk. Jag hade varit sjuk. Okay, Traustason var ju sjuk, så han missade ju. Deras mittfält, de hade liksom ingen ordinarie mittfältare i princip. Det var ju brutalt i mittfältet, dåligt mässigt då. Ja, backlinjen dåligt också. Mässigt, sorry. Ja, bra snack. Bra snack. Nej, men Victor Eriksson var också skit. Oskar Jansson tycker jag gör en målvaktstavla på första. Det är jättebra placerad Nick och Kese, men han alltså jag fattar att han försöker läsa av Cornelius om han ska styra den. Ja, men det är en 5 plus Nick alltså. Det är det, sannoliken. Men han borde kunna göra bättre. Kanske. Ja, kanske. Men ja, vi, det är ofta man landar i att det finns inte så mycket att säga. Det går att kasta lovord på Malmö. Varför ska man göra det för? Nej. Det är inget roligt. Det får tillräckligt. Ja, verkligen. Axel, hela även media. Alexander Axén står och suger av allihopa där i min Discovery. Mamma skulle kunna träna i det här laget, säger han. Ja, det är kul kontering av Rydström där också. Att, din mamma hade kunnat träna det här laget, men du hade inte kunnat göra det. Det var det Rydström kontrade med. Jag tyckte det var en fin känga mot Axén.
Och väldigt överdrivet också. Jag tycker Noah Bachner är den enda med hjärnceller i den studion, där och då. Ja, där höll med han i allt alltså. Ja, det gjorde jag också. Jag tycker alltid han är klok. Och jag hoppas att han är lite oftare i studion. Ja, han är väldigt smart. Han är otroligt intelligent. Han är lite Niva vibe på honom. Ja. I vissa aspekter. Mm. Båda är väldigt nördiga inom fotboll, och det tycker jag om. Ja, men journalister har ju det där lite... De skriver väldigt fint. Ja. Så då kan de formulera det lika fint också. Mm. Många tillfällen. Många är ju utbildade journalister. Då måste man vara ganska duktiga på svenska. Ja. Så är det ju. Men nu ska vi gå vidare på den här jävla matchen. Jag blir bara ledsen när jag tänker på det, att Malmö är för bra. Ja, men jag vill försvara Norrköping. Jag har ändå tippat dem ganska högt upp. Ja, jo. Men det här säger inte så mycket. Nej. Om de åker ut på stor däng mot Mjällby också nästa match. Då kommer jag vara ledsen. Ja. Och hatad kanske. Jo. En grej jag vill ta upp. Vad heter han? Surgrejsson heter han så. Islänningen som hoppar in, som är det mål. Sigurdsson. Någonting, så. För det här borde vi veta. Skitsamma. Ah, han var islänningen. Islänningen, talangen. Mm. Jag tyckte jag såg, första två aktionerna han gjorde, så såg jag i bollbehandling och i passningsteknik att det här är en bra spelare. Mm. Och då visade han också när han gjorde mål att det är ett jävligt bra avslut. Fixar som man hittar ytan där bort. Och det är ett jävligt bra avslut också. Ja. Alltså det är klass på avslutet. Men han kan vara perfekt att man har Traustason som lite box to box kanske. Jesper Ceesay som den här verkligen städgumman. Ja. Och sen han där, Pricha, Nyman, vad var ute på kanten? Shabani. Shabani, han var ändå helt okej. Han kommer till bra chans. Han är lite som Trenskov. Vi kan hoppa över till den matchen också. Men lite där att han är dålig sista tredjedelen. Han är helt okej i allt annat. Trenskovs avslut i den här matchen mot Bayern. Fyra avslut. Tre rakt på Dovin. Såhär strumprullare. Ja. Och ett såhär 5 meter över. Jajamän, så ser det ut. Men han, det bevisar något som han brukar säga. Han gillar människor som är som missar mycket. Verkligen. Och det gjorde Trenskov. Det gjorde han sannoliken. Ja. Men återigen, vi ska säga det. Försvara Norrköping. Det går inte att kasta ägg på Norrköping och man ska inte åka till träningsanläggningen och skrika på Alms avgång än, riktigt. Nej, utan lite kyla, fan det är Malmö. Ja. Tar du. Så är det ju. När vi kan gå över till Malmös nästa motståndare som mötte Kalmar på en plan. Mm, Bayern. Bayern, ja. Hammarby Bayern. Det är otrolig repliken då. Ja, det är fantastiskt. Ja. Nej, men de mötte ju ett Kalmar som jag tycker började den matchen riktigt, riktigt bra. Mm. Och sen... Ge dem bort matchen. Eller dem och dem, som är Berlin. Två personer. En person. Två. Alltså, lite mer. Egentligen... Det går inte att lasta Magashi för 1-0-målet. Det... Ja, men ändå, alltså, det är dåligt. Jo, det är det. Men Berlin, jag lyssnade på 08 innan vi började spela in det här. Mm. Och det är som de säger att man är så jävla less på de här lagen. Som så här, oavsett vilken situation man är i, så säger vi måste spela oss ur den här situationen. Mm. Jag minns det 2022 när vi mötte Sirius hemma. Ja, de har ju sån grej. Ja, det var liksom, de gav oss 3 mål typ, på att de skulle hålla på och göra fin lid i eget straffrum. Vi skicka bollen åt helvete bara. Speciellt med ett sånt lag. Ja, nu kan man lite bättre än vad Sirius var då. Kanske. Ja, kanske. Men ändå, alltså, man får fan prioritera lägare. Jag fattar att man vill spela fotboll, men man kan inte alltid spela fotboll. Nej. Man är inte, ni är inte Barcelona liksom. Tar det är Brolin försvaras lite med att det är den här fotbollen vi vill spela och därför kan det bli lite fel. Så man inte ju efter matchen. Det stämmer ju, men... Skit i tränaren någon gång. Har man inte en egen vilja? Nej, ja men exakt. I det läget kan inte han känna, okej, nu är det Magashi, jag har absolut säte det här. Att han inte passar dit kanske man kan ju frågasätta också. Ja. Men rensa bara. Ja, verkligen. Kanske Jensen skriker, men vad fan, skit i han. Ja, skit i han från Danmark. Ja, för helvete. Han lägger in krut på det där. Sen är det Magashi, det har vi varit igenom i, nu släpps det här före för sig, så jag kan säga det ändå. Ja. Att Magashi river ner en Bayern-spelare när Kalmar sätter 2-2. Och den smartaste Bayern-spelaren också. Var det Besara? Det var Besara. Det var Besara. Vem var det som gjorde målet i Kalmar? Eller det eventuella målet då, som blev bortdömt? Nej, jag har det inte i huvudet. Du har inte det? Nej, nej, du vet inte. Tyvärr. Nej, okej. Okay. De som vet, de vet. Vad får du säga nu? Ska jag säga det? Ja. Ja, Anders Motaragi Befarpor. Ja, just det. Han var det. Det var han alltså. Ja, det var han. Han hade ju ett jävligt bra skott också. Ja, sen var han ju alltså rövdålig. Han var sämst på plan. Det var... Han mötte Djukanovic som jag tycker var Bayerns sämsta spelare. Mm. Han lyckades inte alltså. Nej, han lyckades ändå ha problem i en vänsterkant som bestod av Djukanovic som inte var så bra och Shaquille fucking Pinas.
Han hade ändå problem. Nej, han var fan sämst. Jukanovic näst sämst. Sen Tekke också tycker jag var fan bedrivet. Framförallt första halvlek. Han spelade upp sig lite i andra. Ja. Men alltså, ja, fy fan vad dålig han var i första. Jag satt och skrattade i baksätet på bilen. Han var på väg hem från landet. Ja. Alltså det var så sorgligt dåligt stundtals. Ja. Nej, men ja, det var, de gav bort sen andra målet. Ja, jag vet inte hur man tänker som back där. Det är många gånger jag ser sådana där mål. Mm. Att man försöker, jag vet inte vad man försöker ens. Bryta ut i hörna kanske. Ja, jag har ingen aning. Men varför, ja, är det inte bättre att släppa den Brolin som ändå har synen på allt? Men det kan också vara ett dåligt surr från Brolin. Ja. Alltså jag säger inte att det är det, men det kan vara det. Det kan vara det. Eller att han inte hörs för att det är så mycket folk på plats. Eller vad fan vet jag. Nej, så det är 2-0 där. Sen får de ju 2-1 mål som också är så här ganska enkelt egentligen. Ja. Ja. Definitionen av det. Det är Hallberg som jag tycker han har något. Han hade något. Du vet, han var ju asbra 2013 i Kalmar. Mm. Och nu är det 2024. Han har också spelat i Bayern. Just när var det en liten svänga. Ja, ett år. Var inte så bra. Nej, det var ju en prestigevärvning som Bayern tog in. Och tänkte att nu satsar vi. Nu kommer Melker Hallberg. Just det, Melker. Ja. Otrolig kille. Blev vad det blev. Det blev vad det blev. Men jag tycker han har någonting. Han har någon jävla bra doja. Alltså. Jo, men han är bra. Det är en bra spelare i grunden. Han har bara inte fått till det riktigt. Sen Jonathan Ring var ganska dålig. Skitdålig. Han ska inte spela forward. Nej, men de försökte med någon falsk nia variant för att Dino Islamovic inte var helt hundra. Ja, men han ska inte köta heller. Falsk nia är ännu värre. Ja, jo. Det försökte ju Simon Skrabb var inte heller bra. Nej. Han var ju framförallt inte heller bra när han spelade på den positionen. När de bytte lite. Och det är lite jobbigt nu när man har så många bra yttrar och försöker liksom experimentera där när Dino är borta. Men Kalmar, vad jag tror behöver, exakt en sån där stor anfallare som Dino ändå är. Ja, men som Denis Himmet var och som Mileta Rajovic var. Precis, ja. Alltså det är exakt den speltypen som de behöver. Så ja. Denis Slamovic kan bli jättebra. Det är bara det att han måste ju spela. Och han kommer nog starta nästa match. Han var ju på bänken ändå. Det tror jag. Det är märkligt att han är på bänken när han inte hoppar in i en sån match. Då är det ju onödigt att ta ut honom ens. Ja, faktiskt. Det är väldigt märkligt. Ja, jag har hoppat in. Är du säker på det? Ja, i slutet. Det måste ha varit i slutet. Ja, i slutet. Typ sista 85 eller något sånt. Ja, det är märkligt, mycket märkligt. Ja, och sen är det ju ett tredje mål som vi kan snacka lite om. Erabi som var bänken inför match. Många kritiserar det. Även jag kritiserar det, jag bryr mig inte så mycket om det. Men att han kommer in och gör mål, det är ett starkt tecken. Men Besara, den dragningen han gör där, passen. Mm. Man såg Erabis 7 mål för säsongen. 5 utav dem assisterade av Besara. Så var det, just det, den grafiken kom upp på skärmen i sändningen. Mm. Och det är, de har något där. Det var väl, det var den duon som bidrog med flest mål mellan varandra. Ja, det var det alltså. Ja, förra säsongen. Och det känns lite halvt oväntat nästan. Så är det. Och Erabi lär ju starta nästa match. Dennis Gyl, jag tyckte han var bra. Han gjorde flera aktioner som han gjorde, så tänkte jag att Erabi hade aldrig kunnat göra det här. Men han är samtidigt teknisk, alltså. Väldigt teknisk. Jag inte framför mig när jag ser honom. Nej, inte jag heller. Jag har sett väldigt lite av Dennis Gyl. Dennis Gyl. Alltså, hur kan man? Nej, det är sjukt. Det är sjukt, det är så jävla fult. Tänk om han hette Dennis Gyl. Alltså, då han hade ju inte spelat i Hammarby. Nej. Nej. Han hade varit i Kalmar. Han hade varit i IK Brage eller något. Ingen håll. No. Ja, men typ där. Ja. Men dit jag skulle komma i alla fall var att jag tror att Erabi kommer starta nästa match. I alla fall. För han kommer in, han gör målet. Det är nog ändå bra att det finns någon form av konkurrenssituation där. För att båda två kommer förmodligen bli bättre av det. Ja. Men man kan inte hålla på att diffa sig om det nu är så att Erabi är bra nästa match. Mm. Och så får jag starta igen. Och sen dålig. Ja, okej, men då skickar vi in Dennis Gyl. Och sen får, är han bra, men Erabi hoppar in och är bra. Ja, okej, men då startar Erabi nästa match. Det funkar liksom inte så. Lite taskigt när man startar med Erabi bortom mot Malmö. Där man torskar med 5-0 och sen går utöver det. Och Gyl var ju bättre mot... Kalmar. Ja, just det. Så startar han igen. Alltså, man ser ju framför sig lilla 3,7 på fotmål på Erabi i rating. Ja, på alla Bayern-spelare. Ja. Besara kanske klarar sig över 6. Ja, han kan vara där. Ja, kanske. Fast det inte en fel pass. Det gjorde han inte. Och fel kvinten var bra också. Ja, det måste jag säga. Mm. Precis vad Bayern behövde. Ja, verkligen. Det är jag ledsen över att jag säger. För att jag vill att de skulle ha det där jävla keffa försvaret. Ja, jag med. Det är roligt. Ja, det är väldigt, väldigt kul. Någon gång bara drev upp bollen så jag bara... Fan, vad är det här? Jävla ånglok. Det var faktiskt det var en väldigt fin aktion. Stor jävla. Mm, det var. Ja, men tillbaka till Erabi vill jag bara säga att jag tog in han i fantasy. Jag bara, jag måste ha någon i den matchen. Och sen var Nyman såg att okej, han kommer inte starta för han hade det i laget. Så jag bara, okej, då byter ut han mot Erabi. Mm. Så jag blev inte glad när jag gjorde målet, men jag kände att det var fan skönt. Ja, jag höll på att garva ihjäl mig när jag såg att du hade Erabi från start. Ja. Men ja, det var det. Nu märker jag att vi fastnar väldigt mycket, så vi kanske ska gå vidare. Jag ska bara ta en klunk. Jag vill också göra, om du insisterar.
Jag fick tics. Fastnade med lite. Med lite lagspark. Fantasy. Vad håller du på med? Nej, jag vet inte. Jag vill fan säga något. Jag öppnar upp med diskussioner. Fantasy säger jag tyst, ledsen. Då måste du komma in med att... Men Noel Törnqvist tog 9 poäng. Det är helt sjukt. Att du har... Hur tänkte du där? Han är bra. Du tänkte in... Du kan omöjligt tänka att de kommer hålla nollan och tecken. Du tänkte mer att det här är bra för de kommer hålla mycket nollor. Ja, alltså egentligen så... Mjällby har ju sagt att de... vad ska man säga? Vi kommer spela lite mer offensivt. Mm. Min tanke kring det var att jag tror att Noel Törnqvist kommer göra väldigt mycket räddningar. Och du får ju bonuspoäng av räddningar. Så det var lite så jag tänkte. Mm. Och de flesta har haft det, liksom de här Andersson i Värnamo, Krasnici i Gais. Men fan är min tvåa. Det kan vara så att jag har Andersson i Värnamo som andra keeper. Och då tänkte jag, okej, de möter Elfsborg borta. Mm. Nej. Nej. Och så tänkte jag, men jag tror han gör mycket räddningar i den här matchen. Så vi tar in honom. Hjälby, ja, men de satsar mycket defensivt. Vi får se. Så det var ju tur såklart. Det var inte så att jag satt och var självsäker. Men jag vann ju mycket på sista omgången där i Djurgården. Där jag fick in på Lukas Bergvall och på Gulliksen Danielsson. Ja, det var viktigt. Mycket viktigt både för honom individuellt och för mig i fantasy. Ja, så var det ju. Inte många som hade honom, tror jag. Gulliksen, nej. Nej? Nej, tror jag inte. Jag var nära, men det stod mellan han och Lukas, och då tycker jag Lukas. Han kommer bidra till mer här under våren. Ja, han fick en mer poäng också. Sen hoppades jag ju, satt ju så här när det kom till Arbjörn Zeneli. Men ja, han tog ut. Det gjorde han. Och han var inte så jävla bra heller. Nej, jag såg faktiskt inte den matchen tyvärr. Ja, det var ju synd att de tog utvisning efter 19 minuter. Ja. Hur fan får man 2 gula på 19 minuter? Jag har inte sett highlights på den, jag hittade inte det. Nej, det var idiotgula. Nästan som Tordason. Nej, det går inte att vara så dum. Nej, inte så dum. Men det var liksom lite i samma, alltså på samma hylla ändå. Ja. Inte riktigt, men typ. Om vi ska dra igenom det här snabbt så vi hinner med det vi faktiskt tänkte prata om idag. Ja, jag tycker bara vi kör sliden. Ja, vi kör på sliden. Ja, jag orkar inte premiär längre. Nej, vi kör sliden. Vi är trött på det här ämnet alltså. Ja. Ja. Mm. Då har vi kommit till... Ja, jag vet inte om det är grande finale, men det är ju en otrolig tänk om. Jag vet inte vad som hänt. Jag har fått en massa energi nu, Johan. Jag vet inte vad som har hänt. Men Johan, så här. Det är en helt otrolig... helt otrolig tänk om vi har idag, Johan. Ja, det är det faktiskt. En tänk om som är sjuk på det sättet. Att hade inte det här skett så hade vi kanske inte haft ett överlägset Malmö som kör över och kommer köra över den här säsongen. Nej, alltså det vi tänkte prata om är ju liksom den absolut kanske tydligaste vändpunkten i svensk fotboll någonsin. Ja, det får man ju säga. Allt förändrades på en kväll. Där min kära Djurgårdskapten bidrog till stor del. Det var det långskottet, va? Det var det. Och nu är det säkert ett par där hemma som vet precis vad vi pratar om. Och det vi hade tänkt att prata om är: tänk om Malmö FF inte kvalificerade sig för Champions League 2014. För er som inte följde Allsvenskan då, det gjorde inte jag heller. Det var inte så, jag var ju 12 år gammal, så det var inte så att man satt med. Förstår man lite dum i huvudet också, tänkte att fan, det här var roligt för svensk lag. Så. Lite så. Man satt ju inte med förstoringsglas och analyserade spelet riktigt. Så att, så var det verkligen. Jag tyckte ditt mål, tänkte man bara, shit, vilket mål. Nice. Ja. Nej, men det, man hade inte så bra koll. Det här uttrycket, bra för svensk fotboll. Det var det inte. Kasta det. Eller det kanske det var, fan vet jag. Men det var inte bra för resterande klubbar. Vad har det gjort för allsvenskan, helt ärligt? Ja, det har gjort oss till en gammal kopia av Danmark. Att det är ett lag som är mycket bättre än resten på pappret. Och hur kul är det? Det är skittråkigt. Det är skittråkigt. Ja. Och det är väl det som vi tänker komma till om det hade blivit så. Ja. Det som hände 2014 var att Malmö vann i allsvenskan. Så är det. Det var den 20:e titeln som de tog. Så, vilket gjorde att de fick det där imploderade andra stjärnan som står för... Du får ju en stjärna när du vunnit 10 ligatitlar. Var det verkligen 20? Mm, det var 14. Mm. 16, 17, 22, 20, 21, 20, 21, 23. Det är 24. Nej, 20, det är 20. 16, 17, 20, 21, 23. 23, 5,
Och 2014 var 20. Ja, de har 24. Men de har 23. Ja, då, det här klagar jag. Det här, 2016 var deras 20. Var det det var? Ja, just det. För det var då Zlatan rände in. Just ja. Det. Fan, vet du vad? Det här är inte mitt fel. Utan det här är den här jävla värdelösa chat-GPT som har lurat mig. Ja, där har du fått in lite information. Och vad som hade kunnat ske. Vad jag förstått så. Till viss del. Det var lite tack om tid. Ska vi vara... Ja, men det var att fylla block här. Ja. Vi kan väl i alla fall vi kan gå igenom nycklar till den här ändå. Alltså det folk brukar säga när man kommer till de bästa allsvenska lagen någonsin på papper eller så som det blev, så brukar man säga Djurgården 2023 eller på säga Djurgården 2003. Ja. Malmö 2014. Och Malmö i år då har ju folk redan sagt det. Ja, och sen brukar man slänga in Göteborg där också. Göteborg 80 någon gång. Ja, men jag tänker på 2000-talet i alla fall. Ja, men, det ja, men Göteborg på 90-talet var ju bara det var ju lite för bra. Ja. Men då hade man ju spelare. Man hade ju tränare framförallt, Åke Hareide. Gjorde det fantastiskt bra. Mm. Kom ju efter att Rickard Norling inte ens fick sparken, utan han lämnade klubben efter guldet 2013. Mm. Men man ska avsluta på topp. Det ska man göra. Och de lyckades behålla typ hela laget efter det. Det var ju Gillo Hanamad försvann. I övrigt var det väldigt mycket nyckelspelare som var kvar. Jag tror att Erik Friberg kan ha nämnt också. Nej, han var nog där i och för sig. Skitsamma, det vi hade var Erik Johansson. Eller dåvarande Johansson, Erik Berg. Det är nog kanske inte alla som vet att han var där. Det vet jag. Du vet det, vet jag. Men Erik Johansson heter han ju då. Erik Johansson, jag sa Erik Johansson, eller före detta Johansson. Erik Berg. Ja, kanske så. Det sa jag, ordagrant faktiskt. Filip Helander, nuvarande i Ekborg. Nej, han är inte i Bologna fortfarande, va? Finns det en chans? Nej, vi drog inte han till Skottland. Rangers, Rangers spelar nu. Vi har Monkey Punky Eriksson som var alltså brutal, framförallt allsvenska 2013. Jag tror han gjorde typ 12 plus 16 eller så, helt sinnessjukt. Och Emil Forsberg. Mm. Får man säga gjorde det ganska bra. Har haft en ganska bra session utomlands också. Robin Olsen lika så. Guillermo Molins, ej att förglömma, vilken spelare. Och sen kanske den absolut viktigaste pusselbiten, Marcus Rosenberg. Som han fick på free transfer. Ja, efter att han har floppat. Alltså, fy fan vad dålig han var i West Brom. Han skulle vara ganska bra där. Liksom. Han var ju ändå inte prestigeförvärv, men det var ju någon som de trodde på i West Brom. Och han var ju rövdålig. Ja. Och så går han till Malmö och är... alltså, framförallt den säsongen 2014 som han gör är väl kanske, i alla fall på pappret, en av de bästa säsongerna enskilt som en spelare har gjort i Allsvenskan. Ja. Avgör ju en match på en arena. Vilken var det nu igen? Nej, det var Friends Arena. Friends Arena var det. Mot Gnaget, just det. Just det, så var det. Just det. Avgör det där. Så var det. Nej, men det kan man... Det är... Ja. Jag vet inte hur den matchen såg ut. Om det var att de hade 2-0 VM upp till 2-2. Eller om det var 2-1. Så att de hade 1-1, 2-1. Jag kommer inte heller. Jag vet att jag såg på matchen. Jag vet bara att Nabil hade en frispark. Sköt den i mål. En och en halv minut senare, Stor Rosenberg där och Kisha. Så det är så här, det är bara de spelarna som gör det. Ja. Alltså det är ett klassavslut. Det är... Ja, visst tar han tar den inåt och skjuter längs marken i första, va? Ja. Och det ledde ju, de vann ju klart allsvenskan. De var ju det klart bästa laget. De mosade vissa motstånd. Det här var typ omgång 27, 28. Något sånt var det, ja. AIK var väl tydligast utmanare där. Man dödade dem ganska saftigt. I Champions League-kvalet så klev man klev in i andra kvalomgången. Mötte de ett lag som heter Torshavn från Färöarna. Du vet, ja. Klassiska gänget. Ja, de är grymma. Ja, där Malmö gjorde det de skulle. Malmö 2-0 hemma, 2-0 borta, 4-0 totalt. Det var Rosenberg gjorde 3 och Magnus gjorde 1. Så var det, ja. Ja. Sen mötte de Sparta Prag omgång 3. Jaha. På bortaplan. Mm-hmm. 4-2 torskar de med. De leder med 2-1 i paus. Ser jättebra ut. Just det. Tappar till 4-2 i andra halvlek. Och då tänkte ju folk att ja, det är kört. Så kommer de till Swedbank Stadion. Och så vinner Malmö med 2-0. Går vidare på bortamål. Vilken möter de, sa du? Sparta Prag. Vilken match var Rosenberg drar målvakt? Var det Wolfs? Mötte man Wolfsburg? Inte i kvalet. Ja, det känns som helt... Salzburg. Ja, det kan det varit. Men det var något han bara såhär, dra målvakten. Nej, han får bollen... Tror att man ska skjuta, håller i den, bara målvakten slänger sig upp en mål. Ja, men jag vet precis. Jag tror att det är mot Salzburg.
Det är mot Salzburg. När han har typ öppet mål så drar han försvaren, sen drar han målvakten och så gör han mål. Vem gör sånt? Marcus Rosenberg. Det var 3-0 målet också. Dit kommer vi. Mm. Salzburg möter man då i playoffen. Det är väldigt tufft. Salzburg var bra på den här tiden. Mm. De var fortfarande bra, men de var bra här också. Ja. På Red Bull Stadion tror jag det är, så vinner... Oväntat. Då vinner Salzburg med 2-1. Mm. Och så kommer man tillbaka. Malmö hade ju tur här också, att man vill ju helst börja med bortamatchen. Och det fick de göra i båda de här mötena. Oklart mot Torshavn, men där skulle de bara vinna i alla fall. Ja. Andra matchen, 3-0 Malmö. Bele. Saknar vi den tiden när det var borta vins, alltså borta mål? Alltså det är bara nostalgi. Det är en ganska hjärndöd regel egentligen. Jag tycker också den är... Det är också så här, tänk om den inte fanns när AIK åkte ut där mot Maribor och fan det var. Då hade Bayern också varit i Europa League. Ja, i och för sig. För det blev straffar mot Basel där. Ja. Nej, jo, exakt. Jo, det hade de. För det blev en mål i förlängningen. Det blev förlängning. Mm. Nej, just det kan det inte ha varit. Nej, 3-0 blev det ju båda. Blev det 3-0 båda? Jag tror det. Ja. Skit i Bayern. Varför pratar vi om Bayern? Jag vet inte. Skit i dem. Herregud, vad tråkigt. Herregud. Men, dit ska jag komma då i alla fall. Här blev det ju så att det blev 3-0 Malmö. Ja. 4-2 totalt. Malmö går till Champions League och alltså vevar in pengar. Det är ju inte bara så att man går till Champions League. Man vinner ju också mot Olympiakos gånger två. Nej, man kryssar ena, vinner den andra tror jag. Ja. Och går till Europa League på målskillnad. Och det är ju också pengar i sig. Mm. Man åker ut direkt dock, i kvalomgången. Man går ingenstans, man åker ut direkt. Nej, man drar bara. Ja, man drar. Men att vinna en match i Champions League, bara det är hur mycket pengar som helst. Och då är det ju så att där började ju de rycka, minst sagt. De hade ju bra ekonomi till att börja med. Alltså så är det ju. De var ju bra redan innan. Men här blev det ju ett tydligt statement att nu rycker vi härifrån. Och det finns Malmö och så finns det resten. Och det såg man både på spelare ut och in. Som jag har tagit. Jag har tagit en printscreen på vilka spelare som de tappade inför den här säsongen. Eller inför säsongen 2015 då. Där de också kvalificerade för Champions League, men man var lite sämre i Allsvenskan. Ja. De tappade var då Simon Thern. Mm. Ricardinho, kungen Ricardinho. Riktig Malmö-ikon. Ja. Magnus Eriksson drar till Kina. Mm. Emil Forsberg drar till Red Bull Leipzig. Kul. Marcus Halsti. Som var en riktig jävla knuggare på centralt mittfält. Som jag har inte sett honom jättemycket. Men var av allt att han var med i årets lag 2014 till exempel. Det här var ju en bra spelare. Drog till MLS, DC United. Uh-huh. Vi är inte klara där. Nej. Utan Isak, Gese Thelin, drar till Bordeaux. Just det. Robin Olsen, drar till PAOK. Ja, där sabbar han sin karriär. Ja, han gick till Köpenhamn sen och så var han bra i VM. Ja, just det, VM. Det blev ändå helt okej. Ja, det blev det. Erik Johansson, Erik Berg. Erik Berg, ja. Drar till Gent. Och Filip Lander drar till Hellas Verona. Mm. Så att det är alltså fyra... Det är 8 startspelare. 9. De tappar 9 av 11 startspelare. Ja. Vilket är, alltså, det har aldrig... Det här kan aldrig ha hänt i Allsvenskan förut. Att man tappar så mycket spelare. Och det här var inför säsongen 2015? Ja, okay. Så man bygger om hela laget. Man tar in, jag har inte en lista på alla spelare, men man tar in Eikrem, Berget, Jotun, Djurgic, kommer in på sommaren där. Visste du, jag kollade också upp det där, visste du att Eikrem och Junge Berget båda körde i Cardiff mm. och kom på free transfer? Ja, för att det var Ole Gunnar Solskjær som tränade Cardiff. Mm. Och han tog dem båda för han hade tränat dem i Molde. Så sökade jag med båda, gick ju... För jag kollade Bergets statistik innan han drog till Malmö, det var inte så imponerande. Nej. Men han kanske var... på träningar och hade någonting. Ja, men han var bra. Är det skillnad på Cardiff och jag vet inte fan om det är egentligen. Championship och... Nej, det var Premier League. Var Premier League då? Ja. Ja, men då är det skillnad på spelrätt och statistik och så. Och Eikrem var ju ett riktigt... Han var ju bra på riktigt. Fick jag. Alltså, jag blir helt galen när jag tänker på honom. Ja. Det är någonting med han. Mm. Som jag bara... Jag vill ha. Ja, alltså, jag minns ju... Det har vi säkert, jag tror jag har sagt det någon annan gång. Det var en period där han var alltså, ganska halvkonkret ryktad till Djurgården. Alltså, det var några år sedan bara. Ja, det var det. Jag minns det tydligt, det stod på fotbollskanalen och sådär. Att det var liksom ändå spekulationer på riktigt. Det var inte någon lös Djurgårdsmedia som tänkte åh, vad bra det hade varit om vi värvade honom. Nej. Utan det var liksom konkret, ja, det hade varit för bra. Du känner ändå i Molde alltså. Ja, han är bra fortfarande. Jag minns när Molde gick bra i Europa. Då var han bäst på plan i stort sett varje match. Nu går jag bara på statistik här som jag kollar på fotmob. Men han var... Jag vill inte kolla han så mycket. Nej, han ser inte så bra ut. Nej, då ska vi inte gå in på det här. Ja, du går in på den, okej. Okay. Det tänker jag gå in på. Nej. Det gjorde inte jag heller. Jag tycker att jag tar ett unikt
Det har han. Utseende som jag kan tycka är charmigt. Ja, men han är charmig. Han är gullig när han pratar också, kommer jag ihåg, i intervjuer. I vilket fall som helst så ska vi inte gå in på utseenden här. Nej. Mio. Ja. Oskönt av dig att kommentera hans utseende. Nej, men ja. Om de inte hade gått till Champions League här. Ja. Då är det ju ganska såklart. Eller det, den största konsekvensen här. Det är ju att man får mindre pengar. Mm. Vad har Malmö gjort av de här pengarna? Delvis om vad jag gissar, med tanke på Malmö har ju alltid haft bra talangutveckling. Sorry. Men jag gissar ju att mycket av de här pengarna, man har ju skött dem väl, de här pengarna. Man har ju fortfarande, man redovisar ett eget kapital på typ 700 miljoner kronor under 2023, vilket är astronomiska summor. Ja, för alls förslag. Ja, alltså det är även för ett bolag. Alltså 700 ja, miljoner, alltså hur jävla mycket pengar är inte det? Ja, det är mycket. Så jag gissar att de har investerat väldigt mycket av det här i sin ungdomsutveckling. Ja, det måste de ha gjort. Om man tittar på spelare som har kommit ut i Malmös talangfabrik senaste åren. Ja, berätta om. Hugo Larsson. Jättebra. Jätteduktig. Anel Akhmadovic. Om man bortser från hans debacle i ja. År i Sheffield United ja. Så väldigt bra spelare. Kapten, det är absolut. Men, ja. Det är, alltså, men han är duktig. Han är en bra spelare egentligen. Men ja. I år har han varit typ sämst i hela Premier League. Tyvärr. Ja. Tråkigt. Väldigt tråkigt. Sebastian Anasi. Också Malmö. Det är helt sjukt att han var utlånad till Varberg och inte fick spela där för 3 år sedan. Mm. Nu är han bäst, ja, topp 3 spelare alltså. Typ ja. Det är otroligt. Fan vad sjukt det är alltså. Ja, det är helt sjukt. Sen är det en till spelare som inte riktigt går in här. För att han var 16 och skrev avlagskontrakt 2015. Och det är Mattias Svanberg. Och det är en, alltså, han gillar jag. Han är riktigt duktig. Han borde få spela mer i landslaget tycker jag. Ja. Han lite X-faktor på avslut och sådär. Fin mittfältare. Jag minns han var 17 när han kom upp. Mm. 2016 började han spela lite grann. Och då gjorde han mål i debut, eller i premiären vet jag, mot Elfsborg. Riktigt jävla pang. Nej, det var ju säsongen han lämnade. 2017 var det, tror jag. 2016 gjorde han mål i slutet mot Falkenberg borta. När de tog SM. Just det, så var det. Ja. Och sen började 2017. Ah, skit. Precis, och såldes på sommaren där. I vilket fall som helst så är det så att tror vi att de här spelarna hade du kanske hade kommit fram i alla fall. Ja. Men tror vi att de hade blivit så fruktansvärt bra direkt i och med att man hade inte kunnat lägga så pass mycket pengar på sin ungdomsutveckling. Man hade inte kunnat lägga samma pengar på kanske de coacherna som de har gjort och allt däremellan. Det här är spelare som hade, jag tror att de hade kommit fram ändå, men jag vet inte om de hade kunnat bli så pass bra utan den form av utbildning som man har fått i och med att man har kunnat plocka in personal, inte bara för att man har mycket pengar utan också att man är ett namn av ett lag som har varit i Champions League. Mm. Och sen när man var där 2 år i rad och ett år till. När var senast? 2021. 2020. Och innan det så det var ett glapp där mellan 2015 och 2021. Ja, det var det. Det var det. De var i Europa League 2019. Just det, gick långt åttondel. Ja, Rosenberg sköt ju sista matchen där. Mm. Ännu en gång, det är bara bästa spelarna som gör det. Ja. Fan Rosenberg alltså. Vilken spelare. Hatar honom, men vilken spelare det var. Han är snygg. Det är han faktiskt. Ja, det är... Men han ser lite äcklig ut också. Men han ser ut som en, alltså, det är en urtyp eller en dressmanmodell. Han påminner om Joel Tinnemann. Ja, lite grann faktiskt. Lite, de har lite samma vibe. Ja, faktiskt. Lite JV av honom. Ja, det var det jag tänkte. Lite JV. Ja, verkligen. Ja. Nu tappar vi tråden här. Ja, jag tänker på JV. Jag blev lite lycklig faktiskt. Ja. Ja, i alla fall. Nej, men en grej när man kommer till Champions League, man visar upp sig i Europa, ja. Man visar upp sig för världen. Ja. Och vilka finns i världen? Jo, människor. Och vilka, vad gör människor? De spelar fotboll, visst utav dem. Mm. De ser det här, de ser Malmö som vinner Allsvenskan, går i Champions League, ja. Har pengar. De blir sugna. Och kommer till Malmö. Mm. Och inte bara dem, jag tror också att vi är supportrar. Supporter. Blir ännu mer sugna, det blir ett jävla liv. Hade verkligen Malmö haft, nu tycker jag inte jag om, alltså de har ju bra tryck på läktarna, absolut. Ja, men ja. Om man räknar med de bästa i Allsvenskan så är de väl femma, någonstans där. Ja, där någonstans. Då brukar jag också, nu är det lite taskigt för att det är så jävla långt mellan Malmö och Stockholm. Men på deras bortamatcher, det är inte alltid, alltså det är väldigt sällan, det är otroligt mycket folk. Det vi kommer fram till, jag tror absolut inte de hade haft lika bra... Om de hade liksom inte tagit de här kliven ut i Europa och så. Det är om de inte är klart bäst. Sen var det 10 år sedan. Tänk barnen som var 8-9. De är liksom 19 nu. Mm. De har ju hängt med på det här fina tåget och kommer att hänga med på det resten av livet.
Så ja, det är speciellt faktiskt. Det är verkligen. Jag tror verkligen inte bara det på trycket. Trycket kanske inte hade varit någon så här monumental skillnad. Nej. Men däremot så tror jag det här med publiksnitt är väldigt kul att hålla på Malmö när de är bäst. Så att, och kravställningen där är helt sjuk. Ja, det är helt galet. Ja, det är något utöver det vanliga. Verkligen. Det finns säkert supportrar. Nu fattar jag väl att man vill hålla nollan liksom, när man vinner med 5-0. Men alltså, man släpper in mål på Norrköping. Vissa kanske känner bara, fan vad dåliga vi är. Ja, då ska jag inte ljuga. Jag känner lite så när jag slutade in 4 mot Göteborg. Eller inte så här, fan vad dåliga vi är. Men jag tänkte bara såhär, fan vad onödigt. Vad håller jag hatar det. Jag är ju gammal back, va? Mm. Så jag är gammal back, va? Det är som att du har spelat i Superettan. 21 år. Ja. Nej, men jag gillar ju verkligen att hålla nollan. Ja. Jag går igång på det. Mm. Hellre 1-0 än 2-1. Ja, men det håller jag med om. Så är det. Mm. Det är ju verkligen ett tryck sådär att man kan hålla, man är bra defensiv, man vet att man är skicklig där, när man får in 1-0 så kan man, som AIK till exempel, gör man 1-0 då vet man att den är visst, hemma. Nu har ni faktiskt för en gång skulle, det där rekordet håller ju inte i sig längre. Ni har ju tappat en ledning till förlust, äntligen. Ja, det höll i sig länge alltså. Lite för länge, det var obehagligt. Ja, nej men var var vi någonstans? Vi var ju i den ekonomiska aspekten. Just det, fortsätt på din lilla utläggning. Inte bara så att ungdomsutvecklingen, utvecklingen har vi varit igenom. Ja, det har vi varit igenom. Och att man har fått ett litet namn, vilket gör att man kan plocka de här spelarna historiskt sett. Colak, Birmansevic. Jag kan inte lista alla namn, men ni vet vilka man har haft i modern tid. Det är Christiansen. Liksom, Christiansen. Hade man fått dem 2016? Nej, alltså det hade man inte. Nej. Det hade man inte. Fan bra det. Ja, det Förlåt. Det går inte, jag kan inte prata om honom. Det blir tråkigt. Det är mitt fel, du ska fortsätta det. Jag ska tyst. Men jag behövde lite hjälp i namn. Ja. Men alla vet som sagt att bra spelare har de haft Malmö. Inte bara det att de har haft bra spelare. Sixten Molin också, stjärnan. Kings i Sarfo. Alltså att de köpte honom, vad sa du att de köpte honom för? Det står 1,45 miljoner euro. Det sökte jag upp och det är strax under 17. Det kan inte stämma. Nej, det kan inte stämma. För när Otto såldes från Mjällby till Malmö, då var det rekordet mellan två klubbar. Ja. Nu är det på Iniosa som låg på runt bonus. Jag tror det är 20 någonting, men han kom väl för 18, tror jag. Ja, det kan ju ha varit så att det var bonusar som inte uppfylldes på Sarfo. Ja, de kanske räknade sånt, ja. Det kan vara så. Ja. I alla fall. Varför snackar vi om han? För han är ju vidrig. Ja, för att du avbröt mig gånger 4. Ja, jag gör så här. Jag går ut i bild. En liten stund. Så lugna ner lite. Ja, får gå och sätta dig i hörnet och andas. Ja. Dit jag skulle komma var att Malmö har ju inte bara värvat bra spelare, utan man har också värvat spelare som inte har kommit in på tillväxt. Utan man har köpt spelare som är bra nu. Mm. Och de ska vinna nu. Och inte sen. Nej. Colak. Birmansevic kanske inte riktigt lika mycket. Strygge Larsson. I lite modern tid kanske. Men absolut, alltså sådana namn. Jag tänkte alltså redan där borta Berget, Eikrem. Ja, men Berget, Eikrem, de köpte Arnason, Karin Arnason, mittbacken 32 gammal, Moisander nu också. De har ju råd att köpa de här spelarna och betala mycket för sådana här spelare, för de har så mycket pengar i alla fall. Så det spelar, de behöver inte tänka långsiktigt. Utan de kan tänka kortsiktigt, går inte den här vägen. Inte hela världen, vi har så mycket pengar så det spelar ingen roll. Så de har råd att chansa på sådana här gubbar, vilket andra allsvenska lag inte har. Nu har Djurgården börjat bygga upp ett kapital som gör att man har ändå det. Men då har ju inte man har inte betalat 20 miljoner. Tokmak Nguyen är väl ett undantag där man plussar runt 10, tror jag det. För en 30-åring. Men annars, det är 20 miljoner för Gulliksen som är 20. Det är 10 miljoner för Åslund som är 21. Så man betalar ju mycket för unga spelare men inte för gamla spelare. Nej. Men det är det Malmö har gjort. Och det är mycket tack vare, egentligen enbart tack vare att man kom in till Champions League. Så hade man inte kommit till Champions League, då hade man inte kunnat värva sådana spelare. Man hade behövt sikta mer långsiktigt, värvat yngre och spelare som kanske inte är bra just precis nu. Nej. Och då hade de ju till exempel, jag tror inte att de hade vunnit guld 2016, 17. Kanske, eventuellt kanske 17 då. 16 gjorde de lite redan när de tappade, när de inte vann guldet 2015. Ja. Då känner de att okej, vi kan inte gå guldlösa 2 år i rad. Nej. Så då kommer de här Christiansen, de här lirarna in och verkligen förstärker laget. Och så lyckades de behålla typ hela truppen också, 2016. Det var inte många som lämnade. De hade kvar Eikrem, de hade kvar Berget, de hade kvar alla de här spelarna och förstärkte med nya namn. Mm. Och så var det så att Malmö var tydlig guldfavorit där 2016. Mm. Och säg då att de inte köper de här spelarna. Vilket lag var det som tydlig tvåa under den här perioden i Allsvenskan? Det är det kära AIK. Ja, det är ju faktiskt det. Det är ju det. Och absolut, ni vann Allsvenskan 2018 med ett ruskigt lag.
Ja, det blir man glad över att tänka på. Mm. Mm. Men 2016 hade ni ett bra lag också. Det råkade bara vara så att det fanns ett annat lag som hade ett lite bättre lag. För att ja, de hade vunnit Champions League tidigare. Mm. Och vi gick all in för det. Vinna guldet i året. Malmö, ja. Där ville jag ju vinna guldet. Ja, verkligen. Och då, summa summarum, så kan man väl säga så här att jag tror inte att AIK hade stått på 12 SM-guld idag. Nej, 2010-talet, att vi bara tar ett SM-guld där, det är inte, alltså det är klart vi kunde gjort det bättre. Mm. Men hade inte Malmö haft den här perioden och gått så långt Champions League, fått de här pengarna, kunnat locka de spelarna de lockar. Vi hade haft två till. Minst ett till. Ja, minst ett till, men jag tror ja, två, tre. Ja, det är inte omöjligt alls. Ni, hur många gånger kommer två? 2013. Ja, 2013. Det ska vi typ vinna. Ja. Alltså det är offsiden där, som är med på introt här bland annat. Är det? Den är det. Oj då. Men Malmö var ju jävligt bra också. Det var de, men... Ja, men det och sen 2016 som de vinner på. 2017 tror jag de vinner med 10 poäng. Ja, de är överlägsna. Ja, och där tror jag, det är från och med 2017 och framåt. I alla fall året 2017. Ja. Där skulle de ändå ha kunnat bygga upp. För Malmö var, och som sagt, Malmö hade bra ekonomi redan till att börja med. Men de var inte så överlägsna ekonomiskt. Nej. Så där hade de ändå kunnat vinna ett guld. Mm. För att de hade kunnat köpa spelare, yngre spelare. Eller lite mer långsiktigt. Som hade kunnat blomma där och då. Ja. Och kunnat utvecklas och blivit riktigt bra. Mm. Men de hade inte varit så... De hade inte vunnit med 10 poäng. Nej. Och de hade definitivt inte vunnit 16-17, 20-21... 23, alltså så att få raka gång på gång. Det hade de inte gjort. Nej. Inte 4 på 5 år, det är overkligt. Nej, men alltså kollar vi innan, ja, nu vann de i 2010, 2013 där vann de och sen kom de Champions League. Alltså sen dess, de är klart de hamnar ju 2022 hamnar de i 7:a. Mm. Det var ett dåligt år. Minns de, men alltså fy fan, vad dåligt, ja, de var. De var ändå sämre än oss till och med. Och det var inte bra. Nej, det var helt galet faktiskt. Nej, men innan det så var det 2004 vann man, långt mellanrum 2010 där man var, kom som högst på en femte plats, som lägst på nionde plats. Då var man ju det där som vissa andra lag är, att de kommer lite då och då. Ja. Och kanske ligger i toppen av 12 år sådär. Lite Elfsborg, Göteborg. Ja, men Elfsborg, ja, precis som du säger. Och sen, ja, de var liksom ett sånt lag som allsvenska lag borde vara egentligen. Alltså, ja, men, lite blanda och ger varje säsong. Ja, men innan, precis. Jag vill inte avbryta allt för mycket. Nej. Men jag tror att jag avbröt dig så att... Ja, men jag tänkte väl egentligen bara anspela på det du sa, ja, att i allsvenska var det alltid så att ett lag fick en väldigt bra generation, blev ett topplag en stund och sen tappade man de spelarna, fick gå ner lite grann, då kom det något nytt lag med sin generation och så det här laget som åkte ner byggde nytt, mm, kom upp igen. Ja. Och så gick det lite mer så här. Ja. Men nu har det varit så. Och så har det varit lite så här under, som Djurgården till exempel i början av 2000-talet. Ja. Alltså hade ni kommit in i Champions League där och liksom börjat, alltså där, redan där får in din stålars och kunna locka grabbar, då kanske ni hade kunnat vara som Malmö. På tal om bortamål, vi var ju alltså en nanopromilles millimeter ifrån att gå till UEFA-cupen och så möter vi Partizan Belgrad och åker ut på bortamål. Bortamål, ja. Mot Partizan Belgrad. 2-2 borta, 1-5. Partizan Belgrad? Ja. Det är ju typ en av de största supporterkulturerna i hela Europa, borde du ha koll på. Ja, det är Röda Stjärnan och Partizan, det är de som krigar i ja, Serbien. Ja, fan dumma, ja, det är de. De var ju i... De var inte i CL. Nej, de var i Europa League senast där. Ja, precis. Men ja, det var de. Det var där vi åkte ut mot de här juggarna. Sarajevo, nej inte Sarajevo. Nej, det är en riktigt bra gäng ju. Ja, vi åkte ut mot dem, de hamnade i gruppen där de spelar. Ja. Belgien, ja. Mm. Värsta grupperna alltså, sett till supporter. Ja, det var värsta lagen. Fan vad roligt det hade varit. Men det blev inte så. Tyvärr. Nej. Vad var vi inne på? Du pratade om någonting. Och sådär. Ja, nej, men jag pratade ju bara om att innan Champions League, innan de här stålarna, så var de ju typiskt allsvenskt. Mm. Och sen blev det ju... Alltså, ja, det var liksom ett 7-mila kliv som de tog i och med den här kvalificeringen. Ja, och nu är det ju 10 år sedan. Det är 10 år sedan. Ja. De har fortfarande legat, som sagt, de kom 7 2022, men det var platt år. Sen 2015 hade de också så här kom femma. Femma kom. Jag vet inte vad som hände där. Och sen 3 2018, jättenära 2019. Det går typ inte att räkna 2018, för då hade de en viss tränare första halvåret som är duktig på att förstöra sina lag. Så det går liksom inte att räkna riktigt. Nej. MP, för er som inte vet det. Ja. Magnus Persson. Nej, men fan, alltså, ska det bli, alltså, när ska de tappa det? Det, om man, nu är det så här va. När de redovisar ett eget kapital på 700 miljoner, det går inte. Nej. Men är det ett svenskt lag som vi är, med 51%-regeln, det går inte.
typ. Alltså det ska ju till att de får in en Emanuel Lindberg och håller honom i 5 år. Då kan det börja gå åt helvete. Ja. Eller att de börjar så här, kasta löner på 34-åringar. Och så här. Men de är för smarta. Ja. Och de har för mycket rutin. Det skulle vara om Daniel Andersson bestämmer sig för att nej, tack för mig. Mm. Och så tar de in någon riktig jävla jubelidiot som inte har koll på någonting. Nej. Det är väl typ det enda som jag kan tänka mig skulle kunna förstöra någonting. Mm. Men annars så, jag kan inte se hur det här... Det enda som kan vara är att något lag går långt i Europa, som inte är Malmö. Ja. Och att de lägger sig... Jag tror att det är större chans att något lag kommer ikapp Malmö än att Malmö kliver ner. Det tror jag också. Mm. Det är alltså 100% så. Ja, du nämnde ju det att Malmö har varit smarta. Ja. 2015 ändrade det någonting. Mm. De köpte loss... Då var de 100% att de hade den. Jag vill läsa om att 2011 var det också de lånade. Jag tror de hade den då, men det var lånade. Jag är dålig på det här. Jag menar att när de tog köpte arenan. De köpte, alltså 2015 var det klart. 28 augusti, då var det deras arena. Ja. 2011 som jag nämnde, där, då var det något lån och sådär. Men ja, Jeventi. Jeventi. Ja. Nej, men de, ja, att äga en arena. Ja. Det är jätteviktigt. Det är fruktansvärt viktigt. Ja. För att, vad innebär det? Jo, man slipper hyra. Ja. De kostnaderna, de är ju inte billiga. Vad innebär det också? Att du får allt som, alltså matchbiljetterna, kiosken, allt det där. Allt går rätt in i klubben. Allt går rätt in i klubben. Så att jag tror att som de gjorde, de tog ett lån, gissar jag, på ganska mycket pengar. Ja. Det får de igen på inte alls för många säsonger. På biljetter och korv och öl. Ja. Mycket öl, tror jag. Det är nästan något 600 miljoner lånar de typ. Ja, sånt. Det har de fått igen idag, tror jag. Ja, kanske inte. Men de har, jag tror att de har kanapet. Jo, de har eget kapital på 700 miljoner, så får man ju säga att de har betalt tillbaka det där. Ja. Alltså, du känner så fruktansvärt mycket. Något annat som du får jättemycket pengar för, det är ju tv-rättigheterna i Champions League. Alltså, klubbarna får så mycket pengar av tv-rättigheter i Champions League. Det är helt sinnesrubbade mängder. Ja. De har också gått bra i Europa League. De har varit ett så tydligt steg framför alla andra, och det gör mig ledsen. Ja. Och det hade ju inte hänt om det var så att de inte vann den här jävla kvalmatchen mot Salzburg. Man satt ju, alltså man var ju dum, man var ju ung och dum. Man satt ju och var glad framför TV när Malmö gjorde 3-0 där. Ja, det är helt efterblivet. Ja, det är väldigt efterblivet. Ja. Du, jag gissar när Djurgården gick bra i Europa, så satt du och bara, nej, jag orkar inte. Ja, men det är klart, men det är lite så, när Häcken gick, då tänkte jag bara, men jag bryr mig inte. Nej. Men när det är ju så rivaler, och sen Malmö som ändå är så långt före, när de gör det, går ännu längre fram, då känner man, ah. Och när Djurgården gör det, största rivalerna, det klart det känns lite också. Och Bayern, när de åkte ut på bussen, man bara, alltså jag har aldrig knutit näven så hårt. Sen när Atte Cabral gör, alltså klär av Hammarby, det var så jävla härligt. Men fatta om de hade, vad hade Bayern varit då? Det kanske är en annan historia, men... Om de har gått i Europa där. Ja. Som kanske sista punkt, om vi inte kommer på något annat konkret sen. Ja. Det fanns en speciell säsong i Allsvenskan. Mm. 2020. Den var jättespeciell. Ja. Jag lägger inte tillbaks. Nej, det är inte jag heller. Vi kommer inte gå in på exakt vad som hände då. Men man vet det. Ja. Och då är det så här att vissa klubbar hade jätteproblem. Mm. Andra klubbar hade inte jätteproblem. Djurgården till exempel. För att vi lyckades flaxa oss till 50 miljoner. Alltså 50 raka miljoner. Från en kinesisk Dalian Yifang. Som bara skickade över 50 miljoner. Rakt av till Djurgården. Det var liksom en klubbsumma. Vilket har typ aldrig hänt förut. Och det var ju ett annat lag. Som klarade sig utan några vidare komplikationer det året. Vilket lag var det? Malmö. Varför då? Man hade pengar. Man hade pengar. Varför hade man pengar? Man är bra ute i Europa. Man är bra ute i Europa. Framförallt. Och vad är grunden till att de är bra ute i Europa? Det är den där jävla kvalmatchen 2014 mot Salzburg. Jävla kvalmatchen. Det är den där jävla playoffen alltså. Ja. Och det är, alltså Malmö, hade de vunnit guld 2020 om det inte var... Jag tror inte det. För de var ju, de kunde bara sitta lugnt i sin jävla båt. Precis, och då hade de inte tagit in Colak. Nej. Bill Mancevic som... Ja, var bra i Malmö men kanske inte riktigt att lyckas. Han gjorde mot Liverpool efter. Ja, det såg jag. Det såg jag. Det var kul för honom. Ja, var kul för honom. Men annars har han haft det tufft. Men Colak, det är många snack jämför han med Botheim, och det tycker jag man ska chilla lite med. Ja. Colak, det var en klass. Alltså, det var en klass för sig alltså. Alltså han, ja. Vilket var kroat alltså, va? Ja, kroat. Han har ju landskamper också, tror jag. Alltså jag kommer aldrig, jag kommer inte ihåg jättemycket av Colak.
Jag kollade ju mycket på Allsvenskan, men man har förtänkt mycket. Oh. Men man minns ju när Malmö ligger under med 2-1 borta mot Sirius. Och de kastar in Colak. Det är samma där som i Rosenberg. Det är bara de spelarna som gör det. Ja. Det är ett jävla skitmål han gör också. Jag minns, jag vet exakt var jag var. Jag satt i bastun, eller jag satt utanför bastun i villan i Huddinge. Så sitter jag och tittar och myser. Sitter bara, äntligen, nu jävla tappar de poäng. Nej, inte ens då. Nu kommer den här jävla Colak. Förbannad man blev. Men det är som du säger, hade de inte vunnit Allsvenskan 2020, ja, men då hade de förmodligen inte haft råd att plocka in Colak. Då hade de inte haft råd att plocka in Birman. Nej. De hade inte haft råd att plocka hem Christiansen, det gjorde de ju tidigare. Men de hade inte haft råd att göra det heller. Nej. De hade inte haft råd att plocka dem från början. De hade inte haft pengar. De hade inte haft så mycket pengar. Nej. Och det hade varit mycket större variation på SM-guldvinnarna under de här åren. Vilket innebär att alla lagen hade varit mycket mer jämna. Det här är inte Allsvenskan för mig, Johan. Nej. Ja, alltså, kan vi komma överens om att det hade varit bättre för alla utom Malmö om Malmö inte hade gått till Champions League 2014? Ja. Det är väldigt kort. Finns det säkert någon som kan skrota den här logiken och säga men det här var ju bättre för att vi har bättre coefficient rating och fan vet jag. Har vi, alltså, vad ligger vi nu? 23:e plats på rankade ligor. Ja, jag tänker väl mer klubb, alltså ligan. Ja, ligan. Ja, jag tror du pratar om svenska landslaget. Ja, nej, förlåt. Någonstans där, ja. Hjälper det... Nej, det gör det inte. Jag vet inte. Nej, det gör det inte. Nej, det gör det inte. Vår liga är rankad 23-24. Mm. Vad hade vi, alltså, om inte Malmö hade gått så långt, vad hade vi legat då? Ja, 27 kanske. Jag vet inte. Det, ja, men jag har ingen aning. Varför är det relevant? Alltså, jag förstår inte det. Det kanske har förbättrat statusen på ligan så att fler klubbar vill gå till Allsvenskan. Men det tror inte jag heller. För varför skulle någon vilja gå till Djurgården för att Malmö var med i Champions League? Det finns ingen logik i det. Ja, det går bra för Porto. Då ska jag skriva på för Vitoria. Mm. Nej, det stämmer ju faktiskt. Det går liksom inte. Nej. Man kan inte tänka så. Det var ett dåligt exempel, för jag hade gärna gått till Vitoria. Men du förstår vad jag menar. Vi fattar ju vad jag menar. Ja. Så är det. Men det var väl det som jag hade tänkt och, det var mina anteckningar. Jag ska dubbelkolla att jag inte har missat någonting. Ja, jag skrev på tvärbanan här. Riktigt fint skrivet. Jag tror faktiskt ingen hade sett vad det står här. Får jag försöka? Mm, försök. Ja, tänk om Malmö 2014 ser att det står. Mm, ja. Jag ser Jotun. Jotun. Wolf Ekrem. Ja. Den är oklar. Ekrem är oklar. Ja, den är riktigt fint kod. Jag hade kunnat stå Elk 5. Hade du kunnat stå. Ja. Ja. Jo Inge Berget. Mm. Eller Belget om man är lagd åt det. Ja, Tobias Hanna, just det. Och Levicki och Rodic och Nikola. Just det. Alla de kom 2015. Ja, det var ju det här som jag inte riktigt var tight på. Vilka de plockade in där. Nej. Pengarna. Det har vi checkat här. Pengarna. Rakt av pengarna. Ja, jag behöver pengar. Det är så jävla kul. Jag tar ett litet tidsspår här. Ja, kör. Torsten Flink. Han är så rolig att tänka på. Ja, han var bli glad när jag tänker på honom. Han släppte en självbiografi. Och fy fan, om vad? Ja, men han har haft ett ganska spännande liv ändå. Han är knarkat och alltid. Ja, skitspännande. Ja, men det är ju det. I vilket i alla fall. Han häftiga, var med i någon intervju om den här boken. Och då ställde de frågan, hur kommer det sig att du släppte bok nu? Hans svar är så rakt och ärligt. Nej, jag behövde pengar. Han har inga pengar. Nej, jag behövde pengar. Nej, hur är det för pengar? Jag behövde pengar. Otroligt sagt. Ja, det var det. Det var den anekdoten som jag hade. Det är bra. Varsågod. Och sen, jag lyssnade på en, jag såg en TikTok om det klippet. Mm. Och då frågade jag hon, har du laddat någonting inför lördag? Och jag tror ju faktiskt på riktigt att han tror att hon menar ladd. För han säger, jag inte laddat någonting, inte laddat någonting. Då hinner jag ju ladda ur. Hur fan kan du tro att jag börjar ladda en vecka innan? Vilken kropp klarar av det? Vi börjar nu idag möjligtvis. Jag tror faktiskt att han menar ladd. Jag tror att han tror att hon menar ladd. Knarkare, det finns bara knarkare i sig gärna. Varför spelar det? Det är klart att den kommer ner. Laddad. Ja, det finns ju bara en ladd. Kan du ladda min mobil? Va? Va? Vadå, vad fan ska du med ladda på mobilen till? Hur fan ska den ta upp det? Precis, men det är ganska roligt också. Ja. Det är bra, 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 det är bra. Jag hade troligtvis inte gått här. Är du helt omöjligt att se vad det står? Jag hade troligtvis inte grejat, tror jag. Grejat? Ja. CL? Nej, det hade de inte gjort. Sättet att locka spelare. Det har varit igenom. Ja. Galt. Jaha, nu. Guld 2016-2017 står det. Ja. Och då har jag varit igenom också. Ja. Jag har checkat av mina punkter. Ja, och mina punkter också. Så jag tycker att det är ganska otroligt block det här för övrigt. Det här fick jag farfar. Det var min farmors. Så det betyder mycket.
Ja, det är väldigt, man ser att det har varit igenom en del. Ja. Vad delar man? Vad heter de där hundarna? Labrador. Dalmatin. Dalmatin. Labrador. Nästan. Nej. Vet du vilken hund som är nästan förlamad? Är det något göteborgsskämt eller? Ja, jag hoppas att du förstår. Det kanske inte gör. Border Collie. Ja. De är ju det. Ja. Border Collie. Ja. Vi ska inte fastna för mycket där. Nej. Denis-guliganerna. Gulliganas, det är så jävla gulligt egentligen. Ja, de är gulliga. Denis-gul. Denis-gul. Han, fan, nu heter han så. Undrar om han har en brorsa också. Denis-röd. Ja, den där. Det är så dumt också för att det, ja, då har de alltså då samma förnamn med olika efternamn. Nej, men det är bara så, vissa kan vara halv. Det är morsan som heter röd. Farsan är gul. Där kör sliden. Nu rundar vi av, Johan. Ja, jag tycker vi har varit igenom mycket idag. Det blev ett långt avsnitt, tungt avsnitt. Ja, mäktigt avsnitt. Brutalt avsnitt. Läckert avsnitt. Sexigt. Ja, så långt ska det kanske inte sträcka mig. Ja, men ja, nästan. Alltså pornografiskt. Alltså, vi har ju snackat om Rosenberg. Det måste ju anses som sexigt. Och Eikrem. Alltså Eikrem. Alltså vilken... Alltså... Vilket praktexemplar. Ja, ja. Men nu ska, skit i det. Tack så mycket för att ni har lyssnat på det här avsnittet. Avsnitt 11. Avsnitt 11. Stor grej. Wow. Tack så mycket till Swedish Sport Nutrition. Sverige Sport Nutrition. Svensk Sport Nutrition. SSN, det är mycket lättare än så. SSN. SSN och deras drycksmack som är väldigt god. Förvånansvärt god faktiskt. Så jag tycker vi avslutningsvis tar en klunk av Ice Blue. Det är sista klunken, så har jag druckit upp den här också. Ja, jag har kanske tre. Ja, okej. Okay. Men jag skålar och tar sista. Ja, klunkar. Så där ja. Pant. Det är ju pant för mig, va? Ja, det är en krona. Nej, två. Va? Ah! Nej, sorry. Varför står det två pant därför? Norge. Ja, det är Norge. Det är norska kronor. Norska. Ja, är det dubbelt i Norge? Det är inget bra. Fan, är vi så långt efter Norge också? Ja, det nu går det åt helvete. Nej, men... ja. Vad ska jag säga? Vi säger bara tack för att ni har lyssnat på avsnitt 11. Och vi hörs igen nästa vecka. Nästa vecka. Ja. Onsdag 0000. Ja, prenumerera på kanalen, likea videon och följ oss på Spotify och YouTube och våra sociala Instagram. Medier. Jajamän. Där är vi aktiva. Shit vad vi lägger ut grejer. Jävlar, framförallt på Instagram. Shit ja. Vi lägger ut. Ja, där är galet. Ja, det brinner. Ja, men ni hittar allt sånt nere i beskrivningen. Ja, det gör det. Och sportkanalen där Johan bland annat kommer vara med i ett avsnitt senare idag. Ja. Så, ja hörni, tack så jättemycket ännu en gång för att ni har lyssnat, tittat. Vi hörs. Ja, tack för kärleken. Tack för kärleken. Ciao.